area. Ska du ha macka, eller? Thank you.
Zig. Must slide up. So we must slide up. Throw me swipe. Pretty high. Då är du stressad. Chilla. Är du redo? Vi kör panel. Shit, det var close. Fuck, bro. Det är rövslickan, den där snitchen.
Vad slickaren säger du? Thank you.
Det var spindeln. Thank you.
mitt blandar vad du vill. Business. Tre meter. Men det var ju faktiskt ganska bra.
Raffbana! Akta, Gritan! Du kan fa, Halisar! Du rör inte, Jagror!
stör inte. Alltså, det spårade igår. Lyssna. Thank you.
har du trefacksramen. Du ser trött ut. Det ser ut som att du behöver lite vatten. Frekvensen har fuckat ur.
ville ha ett kvitto. Thank you.
vet mer än jag trodde.
Är du sugen på något starkt?
som helt när helt legitim, men som alltid har varit en fuffens. Mm-hmm.
Thank you.
Snart när om det är hemligt. Det här är något du inte kommer glömma. Ooh!
pussy. Helt legitim, eftersom allting har varit utan fuffens. Ja.
Thank you.